Ja, bruker du kontroller? Ja? Ja. Jeg fyrer knester i kveld. Ikke mer B og A og B og det. Så vondt. You piece of... Oh. The fuck er det? Kan du det? Nei, jeg skal kvacka! Shit! Gå instinkter her, David. Vi kommer til å forvente. Frist jeg med kjatt. Oi, jeg styrer det! Jeg fucking frister. Vi skal hoppe. Oh my... What the fuck gjør jeg? Hva heter det, Simon? Kan du gjøre det? I don't know. Det var nice godt. No! What? What? Hva heter jeg så rodde? Gonna be. Time to fight back. One man, one city. One crime. Jeg var midt med der tall då. Ja. Esbern, vanlig pann, go! Hæ? Vanlig pann, go! Skash kan gjøre? Hva? Ser ut som Esbern. Vet ikke hva jeg skal si. What? No! Simon! No! Vi kan ikke kvacka en gang! Jokes epic. Okay, this is how you'll die. Oh! What? Bare sett dere. Er datt ur banen, Simon? Fucking banan. Oh shit! No! Come on! No! Good to be. What the? Wow! That's not it! Jeg sa det shit der. Gjør jeg? No! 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 Oh damn it! Kjør jeg akkurat der. Fucking kjør jeg der. Skal slippe ham. Oi! Computer, log me into your main system. There's a matrix, Wow! No! Goodbye, man. Oh, there is net gone. Eller det? Du skal se på han. No! No! Perfect. Kalpe! Check the horn, huh? Ah! No! No! Oh. No! GTA.
Surprise! Ja. Come on, Esbern. Flame framme. Det gör bara som ett atlet. Oh, come on! Oh, come on! Mogę się mądrze där. Hit, look at me. Jag åkte inte säga what the fuck! Fuck the socker, Esbern. Du kan inte se att du inte är student, ja det. Så nöjd du. Oh shit! Shit! Ikke et opphetter, kom igjen! Ja, det var spått match då alltid. Han er så bullshit. No! Frickin' Levi. Du kunne kjøpt Jack nå, det her var ikke... du djøpt! Gosse, fucking ut, vatten! Nei, men skjønner de her! Gå hit med det fra! You did. Hey! Kurvan! Ok. Det er spennende, jeg liker. Kjør der. Det er så freaking ringt. Han er ikke så på jeg etter. Quit I choose! Yes! Så vad? Wow! Hata med välkast. Damn! Ja, plätskott. Sitting ducks! Of course! Question på den! Hoppa över Donny. Jag kom. Hoppa det shit. Nerst ålok dörren till sart bäsar Daniel och föser bremon till främmande folk och jag teacher spak tur jag mer. Några jag fiddles a lot with his creator. Vi teacher fortälja vår det bästa vi vet när nägra nu rör. Eller ja. Terror Disney kom och förpåra allt. Nu är det kvar donna för sig själv. Och jag kan be sig donna i himlen. Och han har gjort till jolla dörr. Jag vet inte roligare som är börser, hångrader, raketter. Ja, just flammkasser. Men det är kanske ändå. Jag är ganska ensam att läsa en dörrsten boje. Men det ska jag känna härskar att dun som med. Jag stage för en kvar enaste donna i Jerrys brottsverk stångt in i böndagärn. Så att donnehildren after you trigger at the brain molar.